och välkommen till en ny film ifrån Arnstrands husbilsresor. Vi står i garaget och håller på att fylla på vatten. Vi har varit här tidigare med mat och kläder och nu är det bara vatten som ska fyllas på. Och sen då, precis, kommer vi på, just ja, hur var det med gasolen förra gången vi var ute och åkte? Frågan är det värt att skaffa LPG? Problemet som jag ser det är att det är svårt att hitta ställen där man kan fylla på LPG i Sverige. Utomlands förstår jag LPG är väldigt smart med tanke på att man behöver andra flaskor med sig beroende på vilket land man åker till, vilket det låter oerhört bökigt. Så då är ju LPG jättebra. Men skriv gärna i kommentaren vad ni tänker om det här med LPG. Har ni skaffat det? Vad kostar det att installera? Jag vet att gasolen blir billigare, för en påfyllning är ju billigare än att byta ut en tub. Eller fylla en tub också. Men skriv gärna några rader vad ni tänker om det. Min man står där ute och fyller på AdBlue också, så vi förbereder för det. Vi känner oss lite stressade för vi vill komma iväg innan det är mörkt och det är verkligen inte lätt. Häng med oss på den här resan. Idag ska vi åka till Hälsö och stå där, tänkte vi. Vi satsar på Hälsö för vi såg att det ska vara fint väder där och där finns det bra promenadstråk, så att det tycker vi ska bli kul för att ja, det är våra hemmatrakter, så att det ska bli roligt. Okej, så följ med på vår resa. Då hamnar vi på Byggmax och ska köpa gasol. Och det var ju lagom med tid här nu. Klockan är 5 och det är inte riktigt helt sådär becksvart är det inte. Det har ju mörknat men det är inte alls sådär farligt mörkt. Och det känns ju så positivt. Och i förmiddags när jag var ute så hörde jag fåglar kvittra och det är ju så hoppingivande. Man blir ju så glad av det. Så, där gick Patrik iväg för att byta flaskan. Ja, annars är det ju liksom en tid av det är ganska dystert den här tiden på året tycker jag. Januari, februari. När solen inte kommer och det bara är blött ute. Man bara längtar till det här torra, lite ljus, lite strimmor genom molnen så man ser att himlen är blå i alla fall. Någon gång. Och att det är lite torrt. Det är liksom... vi ska bara jobba igenom oss den här tiden. Nu har inte vi någon snö i Alingsås, men hade vi haft snö så hade det ju varit betydligt fräschare och känns faktiskt lite bättre. Nu är det ändå, det är så här typ plus 2 plusgrader, så det är inte det att det ligger plask ute, utan för vi har inte haft någon snö på ett par veckor. Men snön gör ju att det blir bättre naturligtvis. Ja, jag tänkte så här att jag börjar redan nu med att ställa lite eller ber er ställa frågor till oss. Det är nämligen så att vi ska ha en Q&A. Heter ju så på engelska. Frågor och svar. Question and answers heter det ju. Och vi tänkte att vi skulle bara höra mer vad ni har för frågor angående våran husbil. Vad ni har för frågor angående våran kanal. Ni kanske har frågor om vilka vi är, vilka vi jobbar med, eller vad vi jobbar, vilka vi jobbar med behöver vi kanske inte säga, men vad vi jobbar med. Allt som har med husbilslivet att göra, vad vi planerar för resor i sommar. Men försök att tänka på att det handlar om vad ni tycker om bilen. Och för det är många som har frågat oss om just den här bilen.
860 LGB. Det är den vi har. Och vi svarar gärna på de frågorna. Så vi tänkte att vi samlar ihop lite frågor så kan ni få de svaren i en annan film. Så tänkte vi. Så ni är hemskt välkomna att kommentera. Gilla och prenumerera i vanlig ordning, men sen kommenterar ni med de här frågorna. Tänkte vi att det var ett bra förslag. Så kan vi samla ihop lite frågor. För det är som sagt många som ställer olika frågor och det kanske kan vara roligt för alla andra att få höra svaret sen. Så välkomna med det. Nu ska vi köra vidare. Då är vi framme. Det är helt becksvart ute, men vi står precis med fronten av bilen mot havet så man ser inte ens kanten nedanför. Här på Hälsö så har de några platser öppna så här på vintern, annars är det båtarna som står. På sommaren är det fler. Det finns el och det finns en liten träaltan utanför. Jag kan visa det lite mer imorgon när vi tar en promenix. Vi har ju bott här på Hälsö en gång i tiden och ska gå våran favoritrunda så man kommer upp liksom lite på toppen, eller man kommer upp en bit så man kan se emot Källyknippla. Det är en favoritvy faktiskt. Ska se om jag kan få med det på film. Nu har jag ett hårstrå här bara. Så, tar vi bort det. Patrik ska gå iväg och betala och jag ska börja mecka med maten och idag blir det köttfärspaj och lite sallad bara så det blir inget märkvärdigt. Jag har också med mig så att vi kan göra. Jag har köpt grillad kyckling så vi kan göra bakad potatis med grillad kyckling. Men det får det bli imorgon tror jag. Så, vi plockar fram lite grejer här och förbereder för en skön kväll. Det känns jättebra att vara ute. Det känns pirrigt för att det är så mysigt. Man är så lycklig. Man är så lycklig över den här husbilen. Vi blir nästan fnissiga liksom när vi ska iväg. Och man packar in i husbilen och man åker ut från garaget och bara... Alltså det är så härligt. Jag vet att ni känner likadant säkert. Men nu ska jag bara köra igång den här maten och sen så får vi se om vi ses någonting mer nu ikväll. Det tror jag inte för att det är lite svårt, det är ju så mörkt. Men vi ses imorgon bitti när vi ska ut och ta en promenad. Så häng kvar. Så är det går lite fortare för er. För oss tar det lite längre tid, vi ska ju sova och sådär. Men för er så innebär det att det är efter frukost eller frukost nu. God morgon. Morning. Hur känns det? Mycket bra. Visst är det gött att vara med i husbilen? Ute med husbilen. Underbart. Vi hade förväntat oss strålande sol idag, men det är inte för sent. Klockan 11 ska det spricka upp. Men än så länge så ser det så här grått ut. Det kommer nu när solen värmer på här. Vi står alltså här på Hälsö. Näst längst ut. Näst längst ut. Man vill hoppa i och bada, men... Vill du det verkligen? Ja, jag skulle vilja att det var sommar i alla fall. Ja, det vill jag med. Det finns en bastu här borta som vi ska gå förbi sen som är väldigt fin. Den är en bastu som tillhör båtföreningen eller? Båtklubben. Ja. Ja, hälsovänner. Ja. Kan man hyra den? Ja. Så man kan boka in sig på den. Men då behöver man ha lite framförhållning. Ja, det måste man ha. Och det har aldrig vi. Nej. När vi bodde här så var den under uppbyggnad. Så vi tror inte jag att den var färdig under den tiden som vi bodde här. Har jag för mig. Nej. Den blev aldrig klar. Nej. Vi hann flytta härifrån. Ja, men det är väldigt fint i alla fall. Ni ska få se hur det ser ut. Vi är lite fiskmåsar faktiskt. Och det tycker jag är ett litet vårtecken. Men det är det nog inte. Det är ju inga vårfåglar. Nej, men det känns så skönt när det är fåglar som tjuter och skriker. Ja, men vi kommer tillbaka när vi går ut då. Så får ni se. Då har det förmodligen lättat upp lite grann.
Ja, vi hade ju tänkt att det skulle vara lite fint väder nu. Nu börjar klockan närma sig 11 och det skulle vara fint vid 11. Men vi får nog vänta lite till. Så här ser det ut. Igår kväll när vi kom så såg vi Hönö och Öckerös belysning. Alltså gatubelysning och belysningen från fönstren. Och sen när det varit mörkt då försvann ljus. Jag tänkte, har de strömavbrott eller vad är det? Men då insåg vi att det var dimma. Och nu ser man ju nästan ingenting. Man ser lite mer bara. Lite mer än vad innan. Det kommer snart klarna upp. Nu ska vi på en promenad. Vi tänker att vi går våran vanliga promenad som vi känner till bäst. Runt Hälsö. Så här ser det ut nu när båtarna ligger uppe. Många elever skulle börja skolan. När man följde med honom första gångerna. Det var så annorlunda. Det var... Nej, men nu flyttar vi till Saltkråkan. Här ska vi bo nu ett tag. Ett tag. Vi hade ju tänkt att vi skulle bo här. Men det var verkligen Saltkråkan. Här på Hälsö så... Man cyklade till skolan. Och man sågs efter skolan. Ofta så sågs barnen efter skolan för att bada. Testa olika bryggor, testa olika klippor. Sommaren speciellt naturligtvis, det var ju så idylliskt så att det är inte klokt. Så fint. Det var fin tid tycker jag ändå som vi bodde här. För oss var det ju bara, vi säger så här att det här känns lite hemmatrakter och det gör det faktiskt. För att vi är här ganska så ofta. Men vi bodde bara 1,5 år. Jag och Levi bodde bara 1,5 år. Vi träffade nämligen, jag träffade Patrik innan det. 2016 flyttade vi hit. Och Patrik bodde här innan. Jag trodde nog att det var du som hade börjat springa. Alltså, Att det var ju ambitiöst. det har varit bra, Ja. tyvärr.
Här har vi ett väldigt typiskt hälsohus. Vitt. Punschveranda och fina altaner. Fina utbyggnader och så. Vi ska visa ett hus som vi bodde grannar med. Lite längre fram på den här promenaden. Ska ni få se på ett riktigt häftigt bygge. Man hör att det kommer en båt men man ser ingen. Någonstans där. Jo, där kommer den. Ja, faktiskt. Ska se. Man har kvar glömt, tappat en handske. Okej, lite puls och styrka har vi här. 10 och så 11. Puls och styrka, sidocrunch, utfallssteg. Utfallssteg ger starka ben. Hur många orkar du göra? Jag ser inte så här. Ska vi... Det är inte bara ugglor man träffar på här på Hälsö. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arm. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the biting, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. You will grow up in the blink of an eye and move out and beyond your own. Här uppe på höjden ser vi det här huset som vi pratade om innan. Det, vad heter den? Jag kommer inte ihåg vad det heter. Det är galet. Snickarglädjen är ju total. Och det är likadant inuti. Och här är då det huset som ligger framför som man också har byggt. Förmodligen hyr de ut det. Nej, det är helt sanslöst. Ja, det är... Så fint. Den här på Hälsö så går man ner hit för att hämta posten. Här var ju tidigare en liten butik. Och här inne finns postfacken. Hämtar man posten där inne i de här facken. Här borta hade vi en liten båt liggande, en liten eka. En plasteka. Det gäller inte halka här. Ja.
Nu är det stängt. Ja, men det är ju i alla fall en, typ, det är en liten restaurang. Så nu är vi uppe på sommaren bara. Det är väldigt fint här. Här har de byggt ut lite till kaféet. Ja. Nu är det hamnkontoret. Och där inne betalar man, i den här lilla gluggen i mitten betalar man för sin ställplats. Där ser vi många platser där. Det är 21 platser. A är en altan. Vi står på plats 2. Och sen mellan 18 till 21 är ju båtar som står just nu. Och säkert 9 till 17 också. Så det är nog kanske bara 5 platser öppna på vintern. Tror jag. Jag kan kolla hur det ser ut när vi kommer fram. Det är lite gött att komma in igen, va? Ja, nu ska det bli skönt. Och den här långa promenaden, hur länge har jag varit ute egentligen? Timme, 1,5? Ja. Det har inte hänt någonting med vädret, det är lika grått. Tyvärr. Vi börjar se Hälsö nu faktiskt. Hälsö, du menar Björke? Ja, då har vi varit ute och gått. Och jag tror att det är en 5 kilometer slänga som vi har gått, va? Jag tror att den brukar vara 5 kilometer, eller åtminstone 4,5. Så nu har vi precis kommit in här och det är ju väldigt skönt och väldigt mysigt. Och så ska vi käka lite lunch. Och vi är ju inte som andra som har nya rätter varje gång, utan vi kör samma. För att det är enklast så. Så vi kör såna här mackor med skinka och mozzarella, tomat och lite basilika. Och sen värmer vi på en burk gulaschsoppa. Det är så smidigt. Och väldigt, väldigt gott. Så jag har tagit såna här små tomater och så lägger jag på lite basilika på det här. Förra gången så sa jag så här att jag skulle ta med mig olja och ringla på. Och vi brukar göra de här grejerna hemma och då brukar vi rosta mackorna. Men glömde oljan. Så det blir utan olja. Och här har vi soppan. Varmt och gött. Okej. Duka lite då. Det skulle jag säga. Förra gången så presenterade vi de här lådorna som vi tipsade om på Amazon. Och det är jättemånga av er som har köpt de här. Jag hoppas att ni är nöjda. Någon hade fått en som var lite trasig men var nöjd ändå. Vi är supernöjda med de här för att de är så smidiga att lägga in typ ost, salami, ostskivor då tänker jag. Ost och salami, skinka som vi har här. Och så staplar man dem. Finns i 4-pack i vår Amazon-butik. Och länken finns i videobeskrivningen. Ja, okej. Då ska vi säga hej då för att nu lämnar vi Hälsö. Vi åkte hit för att vi trodde att det skulle bli fint väder för det sa SMHI, men det blev det inte. Men det var ju ganska grått ju hela helgen som ni har sett. Men det var inte mycket att göra åt det. Vi har haft det jättemysigt ändå. Det fanns 5 platser öppna på Hälsö ställplats. Vi var bara 3 bilar som stod där så det är fullt möjligt att få plats om man tänker att man vill testa att åka dit. Platserna är ju så havsnära så att egentligen så är det ju det är en favoritplats faktiskt för att man kan liksom ställa sig så långt fram så att man har bara havet precis. Man ser bara havet när man tittar ut. Tyvärr så såg vi ju ingenting nu eftersom det var så dimmigt, men vi får ta igen det. Ja, det var allt för den här filmen. Har något att tillägga? Vi ses nästa gång helt enkelt. Ja, det gör vi. Vi får se vad det blir. Ha det så bra så länge. Ha det gott. Hej då!